Där. Första. Ukko jerki. Det är en femma i alla fall. Ukko. Ukko. En finsk jerk. Fantastiskt bra. Just i det här tidiga vårfisket. Går ner lite djupare. Fiskar otroligt bra. Lackad med ett speciellt hårt lack i flera lager. Som gör att alltså den här gäddan har fått säkert 40-50 gäddor på. Det syns inte på den där jävla wobblen. Ja, fotar vi Jonas. Ja då. En ja, lång. Då. Ja, ja. Ja då. Och så blir det. Så, underbar.